Melin, det är andra matchen i rad här där vi egentligen kanske har spelövertaget och övertaget i skottstatistiken också. Ändå blir det en förlust mot Västerås. Vad beror det på? För dåliga avslut tycker jag. Vi hade själv några riktigt dåliga avslut idag när man väl får chansen. Det gäller att nypa dit dem, och andra pärren så tar vi över matchen och har chansen att kunna gå ifrån dem lite. Men vi tar inte den chansen, och sen i tredje så får de ett istället och då får vi jaga. Dåliga skott, du nämnde. Beror det på något speciellt? Sitter i huvudet på någonting? Nej, det tror jag inte det gör. Alltså, ibland sitter de, ibland sitter de inte helt enkelt. Men det gäller verkligen att vara där liksom, och vilja verkligen göra målet. Och offra det där lilla extra kanske. Nu är det 4 poäng upp till en andra plats. Absolut inte kört på något sätt. Blir däremot mer kliver mot strupen. Givetvis när vi kliver in i ett derby på tisdag. Känner ni av pressen själva? Det är pressen en hel kvalserie, så och det är runt en grundserie i elitserien också, eller SHL. Det är någonting man lever med hela tiden, och det är klart det är påtagligt. Ska det bli skönt på något sätt ändå och verkligen känna ytterligare en sån här match när vi verkligen måste vinna? Tidigare i säsongen så har vi haft problem med dem, men kanske nu kvalserien en fördel? Ja, men det tror jag nog absolut. Det gäller verkligen att komma ut och jobba stenhårt och få matcher överhuvudtaget. Jag tycker vi är ett av de bättre lagen i alla fall i kvalserien här. Och om vi kan spela vårt spel och följa vår spelplan så förhoppningsvis så trillar puckarna in. Är det svårt att vara det förande laget när man under säsongen? Vi kommer ju sist i grundserien och här kanske vi förväntas föra spelet, och vi gör ju det de sista två matcherna definitivt. Är det knepigt? Nej, det vet jag faktiskt inte. Det är nog ganska individuellt hur man känner liksom. Personligen så har jag inga problem med det. Utan det gäller att ta tillvara på det när man kan få den chansen och kunna vara det förande laget. Det gäller inte att bli för bekväma bara.